Jag vill varna för eventuellt provokativt och kontroversiellt innehåll i det här föredraget. Som handlar om norm och olikheter och hur många begåvningar som samhället förlorar. Som jag nämnde så är jag ordförande för Stockholms innovatörer, talesperson i Nationella innovatörsrådet. Jag är styrelseledamot också i Sveriges kompositörer och textförfattare. Och så är jag grundare och talesperson för något som jag kallar för egenskapssamhället eller The Diverse Society. Hur ska samhället hitta och främja kompetens och talang? Ja, genom att lita på att institutionell utbildning, det vill säga där man sitter i ett kollektivt sammanhang med en nationellt fastställd utbildning eller kunskapsmassa, överför denna kunskapsmassa och sen värderar människor som har genomgått denna utbildning, denna institutionella utbildning. Och på det sättet skapar den kompetens som samhället behöver. Ja, för övrigt då, där dyslexi, ADHD, ADD och de andra neurodiversiva skillnaderna diskvalificerar. De hamnar utanför. Eller ska vi hitta och utgå från varje individs särskilda styrkor och talanger och egenskaper och bygga utbildningssystemet utifrån det? Så att vi kan hitta ledaren, kreatören, vårdaren, entreprenören, utbildaren, organisatören, berättaren, medlaren, forskaren. De här egenskaperna vi föds ju med det här. Är ju neuroforskarna överens om. Vi föds med det här. Sen kan vi stimulera dem eller klippa bort dem. Vi vet redan att barn upp till 4 års ålder har 95% av sin kreativitet intakt. När man kommer upp i 10-12 års åldern så har det där halverats. Postgymnasialt efter gymnasiet så är det nere på 30%. Och när man väl trött och utsliten och uppfostrad kommer in i vuxenlivet så har vi 20% kvar av vår kreativitet. Vi skulle kunna spara stora samhällskostnader just på arbetslöshet, arbetsbrist, segregation, kriminalitet och sociala åtgärder. Där vi behöver så att säga göra insatser för dem som vi har skopat ut ur samhällsfunktioner. Här är några företag som de senaste 10 åren har förstått precis det här. Att det är styrkor vi pratar om. Vi pratar om särbegåvningar, annorlunda tänkande, annorlunda kopplade hjärnor. Och det här har bland annat underrättelsetjänster förstått i både Storbritannien, Australien, Israel. Google, 3M, Ernst & Young har frångått det här med att titta på Oxford, Harvard, Yale-betygen. De lägger hellre tid på en lång anställningsintervju för att få reda på vad kan du lösa för problem? Inte vad har du läst om hur andra löste problem tidigare. Neurodiversiva är flerdimensionella. Det är där vi hittar de här exceptionella skaparna. Ledarna, analytikerna, programmerarna, uppfinnarna, innovatörerna, vårdarna, konstnärerna med mera. Om bara vi andra vågar ifrågasätta några vedertagna sanningar och ger oss på lite kritiskt tänkande och kreativitet. Thank you. Tack. Tack så mycket.